Ja, efter detta hisnande äventyr med Clint Eastwood så har vi inte mycket mer att tillägga förutom att vi stänger nu och att vi önskar er välkomna att följa TV2s lördag som inleds 16.45 med en repris av Mitt i naturen som bland annat lär handla om surströmming. Och så har vi två långfilmer imorgon också, filmatiseringen av William Goldings Flugornas herre och filmen Himlen och jorden om en 10-årig flickas skräckfyllda inträde i vuxenvärlden. Nu ska vi som arbetat denna fredagkväll be att få tacka er som tittat på delar av den kanske och önska er välkomna till boxen på morgon igen med ett god